natt när jag kom hem och lade mig i sängen för att sova väcktes jag av flera kraftiga slag mot en av stallets ytterväggar. Någon stod utanför med en kraftig slägga och slog ilsket mot väggen så att hela jag hoppade upp. Väggen där släggans slag träffade gungade rejält och träet krasade till. Den var enkelt och primitivt byggd så den täcktes endast av en spånskiva på innersidan. Kort därefter smål det igen och en av mina fönsterrutor krossades. Plötsligt hörde jag någon som skrek utanför. Utt, du ska dö! Rädd och förvirrad smög jag mig runt i mörkret för att hitta min telefon. Denna sena natt var jag helt i faran och den enda jag hade att ringa till var sonen Axel. Ett par minuter senare hittade jag telefonen och jag lyckades ringa. Ute tystnade allt och jag undrade ifall någon stod gömd och hörde mig tala. Idag kan jag bara minnas att jag viskade. Jag är i fara, kom. I ett par minuter satt jag helt tyst och väntade på att Axel skulle komma till mitt hem. När gården lystes upp såg jag Axels bil närma sig. Även polisen var på plats. När båda bilarna kom och de stod utanför vågade jag ta mig ut. När jag tittade mot hyresvärdens hem såg jag en upplyst husvagn stå på värdens gård. Ett långt bord var ställt och festdekorerad utanför hyresvärdens hem. Det såg ut någon slags gårdsfest. När jag tittade mot husvagnen såg jag ett ansikte titta ut. Just då såg det ut som att någon nyligen gömt sig efter att polisbilen kommit. När jag såg ett ansikte från husvagnen titta ut tänkte jag, han liknar hyresvärdens egen grävmaskinist. Då förklarade jag för poliserna att rösten hos mannen jag såg titta ut från husvagnen och rösten hos mannen som skrek utanför stämde överens. Då gick poliserna iväg för att tala med festdeltagarna. När en av poliserna gick bort fortsatte Axel och jag stod utanför mitt hem. Bara kort efter kom polismannen tillbaka. Han berättade att min hyresvärd inte känt till något av incidenten. Då beslöt jag mig för att åka därifrån. Nu vågade jag inte längre stanna och bad Axel så fort som möjligt ta mig därifrån. Det blev att återvända till bilen än en gång till samma bensinmack där mitt tidigare liv utspelade sig. Trots att jag haft ett hem som jag fortfarande betalade tvingades jag ändå att vara bostadslös. Hyrorna som ålades mig framöver att betala deponerade jag till Länsstyrelsen. När jag bara ett par dagar efter besökte mitt hem upptäckte jag att ännu en av mina fönsterrutor blivit krossade. Kort efter anmälde jag min hyresvärd till Växjö tingsrätt. Nu väntade henne och mig en rättslig uppgörelse och en långvarig juridisk process. Stämningsansökan med en del papper tvingades jag att formulera själv. För att få ihop en fullständig stämningsansökan tvingades jag komplettera flera gånger om. I nästan ett halvt år försökte jag fylla i papper efter papper och allt blev godkänt till sist. Egentligen ville jag bara få allt överstökat. När dagen för rättegången kom var även min hyresvärd på plats. Hyresvärden och jag skulle gå igenom en medlingsprocess. När tingsrättsförhandlingen inleddes verkade ingen av oss vara överens. Till sist kom domaren med ett eget förslag. Allra först bad han oss själva komma på något. Advokaten som jag endast en gång anlitade till rättegången begärde att min hyresvärd betalade mig en summa pengar för de skador som hon orsakat mig. Just då tänkte jag inte på pengarna, för sorgen och allt jag råkat ut för var inget man kunde ersätta. Till sist kom hyresvärden och jag överens. Hon gick med på att betala mig 5 000 kronor för de oredor som tvingade mig att fly hemmet. Just då var jag bara trött på allt och ville få saker överstökade. Jag ville slippa att se min hyresvärd mer. Till sist kunde jag bara konstatera att allt jag råkat ut för kostat mig mera än vad det smakat. Denna dag ålades hyresvärden att snarast möjligt betala 5 000 kronor till mitt konto. När jag lämnat platsen kom mer sorg och det väcktes känslor i hela mig. Jag hade svårt att förstå att runt oss alla finns så kalla människor. Ett par veckor senare erbjöds jag att hyra ett enkelt hus 3 mil utanför Växjö. Det var en tid då jag inte hade mycket att välja på. Trots att jag erbjöds ett dyrare bostadsalternativ var jag ändå tvungen att ha ett hem.
Denna gång skulle jag istället för de tidigare 5 000 kronorna betala en ny hyra på 6 000 kronor. Jag lyckades utifrån ett tips från en vän hitta ett nytt boende och allt verkade vara lysande. Dagen då jag besökte platsen och gick runt sågs allt vara i sin ordning. Även trädgården var vacker med skog runt omkring. Inne i huset fanns det gott om utrymme och många stora rum. Ganska snart förstod jag att alla de stora bottorna krävde bra med uppvärmning, men jag lät mig inte oroas utan flyttade in. Redan dagen före jag flyttade in ringde jag min hyresvärd. Han förklarade att huset värmdes med en vedpanna och att pannan stod i vedförrådet utanför. Ganska snart upptäckte jag att ingen underhållit pannan på åratal och att pannan var trasig. Bara ett par meter bredvid på vardera sidan av huset jag hyrde bodde mina grannar. Även de husen hyrdes ut av samma husägare. Meningen var att vi alla skulle turas om och elda i vår vedpanna. Jag hade aldrig eldat i en panna tidigare. Inte heller visste jag hur allt sådant fungerar. Redan då jag började hyra huset påtalade hyresvärden att trädgården och pannan skulle skötas av alla. Han förklarade snabbt och enkelt att vedpannan ska endast fyllas på en gång om dagen. Just då sade han inget om att pannan var trasig. Vid ett tillfälle försökte jag att få igång pannan, men jag lyckades inte. På gården utanför låg stora stockar med träd slängda och allt det skulle vi hyresgäster såga upp. En dag när det blev för kallt tog jag mig runt ifall jag skulle hitta något att såga eller kliva med. När jag inte hittade något ringde jag upp hyresvärden och frågade ifall det fanns ett förråd med verktyg som jag kunde använda. Då sade han: Okej, gå till Jula, köp dig en yxa och be dem därefter skicka en faktura till mig. Då förstod jag att jag hade att göra med en hyresvärd som skämtade. Hyresgästen i ett av de närbelägna husen till höger om mitt hade 5 små barn och mannen i huset berättade att alla frös dagligen i hans familj. Jag fick reda på att vår hyresvärd varken brydde sig om husen eller om sina hyresgäster. Kort efteråt flyttade grannfamiljen ut. En enda hyresgäst som stannade kvar i ett hus vänster om mitt var en ensam utländsk student. Även den unge mannen flyttade ut så att jag blev ensam på gården. Dagligen pendlade jag 3 mil mellan Växjö och den lilla byn Värdeslöv. Jag undvek att vara hemma då jag varken haft värme eller dricksvatten. En natt stormade det ordentligt så att all skog gungade runt omkring. Den kvällen var jag tvungen att fly, nödgades och försökte hitta en plats där jag kunde övernatta. Även det nya hemmet tröttade ut mig och jag tvingades lämna även det. Mitt bostadsproblem blev kännbart hos människor och nu verkade folk börja tycka synd om mig. Dagarna efter att jag lämnat huset besökte jag en äldre dam som jag ibland hjälpte med trädgården. Nu erbjöd även hon mig att få bo hos henne. Hon hade ett ledigt rum och jag vågade tro att det nya bostadsalternativet möjligtvis kunde ge mig ro. Ganska snart upptäckte jag att i hennes hus fanns ännu en student som hyrde av henne. Rummet jag fick hyra låg tätt intill det rum som studenttjejen hyrde. I min svåra situation och i all min besvikelse kring livet flyttade jag in. Jag tänkte det kan knappast hända något värre eller något mer. Nu nöjde jag mig med att ha värme och en enkel säng att sova i. Tjejen som bodde bredvid mig verkade vara sympatisk. Ibland kom hon ut från sitt, men för det mesta stötte vi på varandra då vi tvingades att dela på en toalett. De gånger hon kom så att vi träffades pratade vi om allt. På morgnarna lämnade hon hemmet för att läsa på universitetet. Snart upptäckte jag att hon läste något av de ämnen som jag själv hade läst. Vissa kvällar kom hon ut från sitt rum och då hjälpte jag henne med hemläxorna. Det var något som hon verkligen uppskattade. På ett sådant sätt fick jag sällskap, men även äran att kunna hjälpa en ung människa. Snart upptäckte jag att tjejen bredvid mig betalade en hyra som var hälften av det jag själv gjorde. Båda rummen var lika stora så att jag undrade varför jag tvingades betala dubbel hyra. Just då rådde brist på bostäder och det utsatta folket fick ta alla bostadsalternativ man erbjöd dem. Oftast var det studenter som var drabbade. De privata husägarna insåg sin chans att göra sig en och annan slant
då samhället inte klarade av att hantera bostadsproblematiken. De fick ha ensamrätt på att bestämma vad för hyror de ska ta ut därefter. Redan när jag flyttade in upptäckte jag att min hyresvärd var spelberoende. Hon var en pensionerad sjuksköterska och tvingades vara hemma på dagarna. Trots att hon hade det bra ställt och ett hus, värt miljoner, gick hon ändå och snålade. Jag märkte att det mesta av pengarna hon fick ihop gick till hennes spelande. Ofta stack jag ifrån hemmet på grund av allt obehag och jag undvek henne. Hon blev sur när hon förlorade. Så småningom upptäckte jag att min hyresvärd var ute efter mig. Redan på morgnarna lämnade jag hemmet och när hyresvärden sent på kvällen gick för att lägga sig var det dags att komma hem igen. När jag kom hem upptäckte jag att hyresvärden somnat i soffan i det rum jag tvingats passera. För det mesta påträffade jag henne ligga med laptopen i sin famn. För att slippa höra kvinnans ständiga gnäll smög jag mig in till mitt rum och stängde dörren efter mig. Det var inte ofta jag lagade mat då jag helst ville slippa vara hemma. Vid ett enda tillfälle när jag försökte att laga mig en enkel maträtt kom hyresvärden genast fram. Hon ställde sig bredvid spisen inte långt ifrån mig för att se vad jag gjorde. Lukten av en kycklingrätt lockade henne komma fram, för någon mat lagade hon sällan själv. Allt mer tyckte jag att det var obehagligt att ha henne nära mig. Nu när hon märkte att jag berördes av hennes närvaro ilsknade hon till, slängde sig på spisen, vred om reglageknappen och drog helt ner värmen. Hon tyckte att spisen drog för mycket ström. Jag lät stekpannan ligga kvar på spisen och lämnade platsen. Plötsligt avtog min hunger och då sade jag: jag kan inte äta salmonella. Då blev kvinnan så rasande att jag tvingades att snabbt ta mig därifrån. När jag senare på kvällen kom hem upptäckte jag att hyresvärden ätit upp hela min kyckling. Trots att jag betalat min hyra för en månad framöver fick jag ändå fly. Denna kväll ringde jag upp min yngre son Johan och bad honom komma och hjälpa mig att packa det lilla jag skramlat ihop. Redan vid ingången blev även han påhoppad och utskälld av kvinnan. Nu bestämde jag mig för att än en gång återvända till bilen. Bilen var ändå ett bättre alternativ, tänkte jag. Med min erfarenhet av spelberoende kan jag påstå att det är något vi alla ska akta oss för. Något år efter att jag flyttat ut från kvinnan fortsatte jag att ha kontakt med en del av hennes grannar. En granne förklarade att huset förverkats till staten för skulderna min hyresvärd återdragit sig. När hennes hus var borta omhändertogs kvinnan av socialtjänsten. Bara några år efter att hon blivit sjuk gick hon till sist bort. I allt det tragiska lämnade hon en dotter att leva ensam och utblottad ekonomiskt, då hon inte fick ärva något av det mamma skramlat ihop. Mitt trassliga liv bara fortsatte. I staden ryktades allt mer om min bedrövliga sociala situation. Det hände att någon hörde av sig. En del ville gärna hjälpa mig hitta ett hem. En dag kom det fram en man och gav mig ett telefonnummer att ringa. Det skulle ge mig en ny möjlighet så att jag fick ett boende. Nu var det en medelålders tjej som erbjöd mig att bo i ett av hennes rum. Sociala myndigheter omhändertog hennes son efter att hon blivit psykiskt sjuk. Nu var hon ensam och tillät mig att flytta in. Bara ett par dagar efter flyttade jag in till Susanne. Jag fick mig ett eget rum att bo i och hyran betalade jag i förskott. När jag flyttade in till henne uppmanades jag av henne att inte tala om för någon att jag bodde hos henne. Genast förstod jag att Susanne fick sin hyra reducerad med så kallad bostadstillägg. Det var en inkomst som hon inte ville gå miste om. En månad efter att jag flyttat in insåg jag att det var jobbigt att ständigt underhålla henne på nätterna. Dagligen skickade hon mig till en närliggande affär för att köpa henne en 6-pack öl. Ibland gav Susanne mig pengar för att handla, men för det mesta glömde hon bort sådant. De gånger hon glömde att ge mig pengarna sade hon: jag kan ge dig pengarna senare längre fram. När hon på kvällarna drack alkohol fick hon kraftiga psykoser och ställde sig och skrek på sin balkong. Dagligen levde jag i en ständig skräck ifall någon av hyresgästerna skulle höra Susanne skrika och ringa till polisen.
På ett sådant sätt skulle jag fråntas min möjlighet att bo och vara hos henne. Redan första dagen jag besökte Susanne och flyttade in visste jag vem hon var, vilket gjorde mig ännu mer aktsam och osäker på om jag kunde stanna kvar. Snart ryktades det om att Susannes stora syster var intagen på en psykiatrisk klinik efter att hon tagit livet av sin mormor. Just nu när jag sitter och skriver om allt tänker jag på Susannes bror som bara för några månader sedan tagit sitt eget liv i en överdos av tabletter. I denna familj som endast bestod av 3 barn och en mamma verkade alla haft samma problem. Även i mitt nya hem blev en del obehag. När jag sent på kvällarna kom hem och gick för att sova lät jag oftast dörren vara öppen lite grann. Ständigt vaknade jag av Susannes vrål och skrik och jag gick ut för att se vad som pågick. Mest blev jag rädd ifall det skulle hända mig själv något. När jag betalat min andra månadshyra och lämnade hemmet ringde Susanne vilt på min telefon. Nu ringde hon och påstod att hon inte fått pengarna för den kommande månaden. När jag senare på kvällen kom hem frågade hon: "Hur längre till tänker du stanna och bo här?" Då sade jag att jag just betalat min hyra och att jag kan flytta då månaden är slut. Då fick Susanne ett utbrott och ville att jag skulle gå därifrån. Alla dessa privata alternativboenden skapade mer ekonomiska bekymmer än de jag haft tidigare. Ju längre tiden gick desto värre blev det. Som sjukpensionär hade jag rätt till bostadstillägg så att jag på sådant sätt fick reducerade kostnader för mina hyror. De gånger jag ansökte om att få bostadstillägg kom alltid avslag. När det gäller damen i sin villa och den hyran jag haft på 5 000 kronor i månaden påstod Försäkringskassan att hon och jag var sambos och att jag i anledning av det inte haft rätt att få bostadstillägg. Även hos Susanne tvingades jag att bo hemligt så att hon inte skulle gå miste om sitt bostadstillägg. Det usla liv jag levde skapade fler ekonomiska problem. Med min magra sjukersättning var det redan svårt att leva. Inget gjorde saken lättare då jag under denna tid tvingats att leva på existensminimum. Jag hade just fått skuldsanering beviljad. Det plågsamma livet bara fortsatte och jag tvingades att stå parkerad vid samma mack. En dag ringde jag till min näst äldsta son Axel och bad honom att ställa mig i en bostadskö. Kort efter att jag lagt på ringde han upp mig. Då upptäckte han att jag redan hade stått i en bostadskö länge, något som jag glömt bort. När han ringde tillbaka sade han: "Pappa, du har stått i bostadskön i 10 år." När han ringde upp mig på nytt kände jag det som att jag dragit högsta vinsten på en trisslott. När min lycka var över kom en viss oro för att jag inte fick hyra något. Skulderna var sanerade men jag visste inte ifall bostadsstiftelserna krävde något utöver det. När Axel och jag sedan träffades besökte vi bostadsförmedlingen. Nu när denna biografi börjar närma sig slut känns det som att jag i alla år har varit i ett upplyst akvarium. Jag hade sällskap bland färgglada fiskar, vackra koraller och jag simmade förbi en och annan svärdfisk. Det som mest besvärade mig var pirajorna, men de försvann plötsligt. När jag inte såg dem längre undrade jag, vad var det som egentligen hände? Jag minns att jag bara fortsatte att simma omkring ensam, mållös och sorgsen. När jag blev trött gick jag och lade mig längst ner bland algerna så att ingen kunde se mig. Trots att jag var trött hade jag ändå svårt för att somna på grund av människorna som stod talande utanför. De följde mig med sina blickar. Det kom en del nytt folk som stannade, låg emot mig innan de gick vidare. Efter en stund simmade jag upp mot ytan och hörde någon som sade: "Vad skickligt och vackert, ser du inte den bruna fisken, så smidigt den tar sig fram överallt." Till sist frågade jag mig själv, vad är det som förvånar människorna? Jag har alltid kunnat simma tidigare. Efter ett tag tittade jag efter Vasa, om hon var någonstans, men henne såg jag inte. Inte heller var mamma bland alla. Om hon fick se samma chans som mig skulle hon aldrig tillåtit mig att simma ensam. Hon var jagad av en piraya, så hon fick bara leva 32 år av livet. Farmor fick nöja sig att vara på ett ålderdomshem, trots sin viljan, innan hon försvann. Mormor blev 70 år, men henne träffade jag bara en gång efter att jag utvandrat. Ingen från vår lilla släktkrets kom till hennes begravning. Pappa levde ett långt liv på samma psykiatriska institution och blev 90 år.
Livet för honom tog slut på den plats där Sola och jag besökte honom. BRC, min barndomsvän som jag mötte på vårt kvarterscafe när Sola och jag besökte Zagreb, dog ung av alkohol. Hans liv tog slut i hans egen vedbod som den nya husägaren erbjudit honom att bo i av hos mamma som kom på besök från Amerika, då bara dagar efter att jag åkt tillbaka till Sverige. Hon dog på samma hotell där hon och jag träffades. Av och min barndomsvän genomgick en operation och fick en ny njure, men hans liv gick inte att rädda. Han dog bara kort efter sin mammas död. Kitto fortsatte att leva samma brottsliga liv och till sist fick han ett 6-årigt fängelsestraff. När han blev fri fortsatte han att dricka och började med droger. Han dog i en överdos 2 år efter att han avtjänat sitt 6-åriga fängelsestraff. Anders, min äldsta son, träffade jag inte efter att jag avtjänat mitt 5-åriga straff. Han fortsatte att leva med sin mamma bortrövad ifrån mig. Redan de första dagarna då jag frigivits försökte jag att få träffa honom. Jag upptäckte att BRIS hade engagerat sig i fallet. Någon månad efter att jag blivit fri bokade jag ett möte för ett samtal hos BRIS och jag åkte för att höra vad som hänt med honom. Mötet jag deltog i chockerade mig helt. Då jag anlänt till Kristianstad och besökte platsen berättade en kvinna att Anders gått igenom en märklig psykoterapi. Allt hon berättade om och det jag lärde mig i min utbildning gjorde att jag förstod vad Anders utsatts för. I hans terapibehandling lät man honom att själv simulera med hjälp av egna tankar att jag inte var vid liv längre. Redan i ett tidigt skede lurade man honom i allt och tvingade honom att skapa sig en egen overklig bild som i själva verket var helt påhittad. Även om min himmel inte lyste med allt jag gått igenom bör den ändå vara tillräckligt upplyst idag.